Ja, jag hörde att dina föräldrar använt till gladiatorerna. Hur känner du för det? Ja, jag fick en utmaning. Och då gäller det att anta den. Och det är det jag ska göra. Varför tror du just att du kommer att klå gladiatorerna det här året? Jag är väldigt målmedveten. Jag vill vinna. Och jag kommer ta dem. Jag är utmanare. Men någon kommer utmana mig. Kan du berätta lite om vem du är då, Jessica? Jag är 23 år. Jag heter Jessica Holmström, kommer från Bålsta som ligger utanför Stockholm. Pluggar till ekonomiassistent. På fritiden så tränar jag CrossFit och den tar den största tiden av min tid utan eller på sidan av när jag pluggar. Och här är vi nu där jag tränar Fit for Life CrossFit. Ni kan hänga med när jag kör lite. Sista ord, vad är din styrka? Vad gör att just du ska ta de här gladiatorerna och vinna över de andra utmanarna? Eftersom det var mina föräldrar som anmälde mig till gladiatorerna så tror jag de berättade att de hade skrivit i ansökan att jag är väldigt tjurig. Och jag kommer ge mitt allt. Jag tycker att det verkar jättekul. Jag har precis börjat tävla i CrossFit och jag tycker att det är svinkul. Och jag ska bara gå in och ha roligt och göra min grej. Kan du visa någon sista övning nu så vi får se vad du går för? Ja. Jag hoppas att vi syns i TV-rutan.